Allt verkade frid och fröjd. Då plötsligt... Någon skriker Perry mot skjutet Jerry. Lilla vän, varför gråter du? Någon har tagit min sockerbarn. Kan du berätta hur stölden gick till? Jo, det var en läskig typ som kom och sökade upp min sockerband i en dammsugare. Han hade svart slängkappa och var flintskallig. Jag har ett foto på honom också, om vi kan hjälpa. Signalementet är luddigt, men... Det skulle kunna vara flintskalle!